tackar för att jag fick komma. Det är härligt att vara på hemmaplan faktiskt. Jag är ju väldigt mycket ute i landet och reser. Den här boken har 1,5 år på nacken ungefär. Passé, de ofrivilliga pensionärerna, dit jag hör. Jag är inte pensionär, men jag jobbar fortfarande, så kan jag säga. Men det visar sig att det fanns, den fyllde en lucka verkligen som så många har reagerat på. Så att, ja, om jag ville skulle jag kunna vara ute och prata om det här varje dag. Men då är det, vet ni, jag ska till Kalmar nästa vecka. Då får man åka 7 på morgonen så kommer man hem 11 på kvällen. Så ta bussen från Kungsholmen till Vasastan, det tyckte jag var toppen. Som sagt, det var ett SVT-förflutet som ni känner till. Och där gillar vi ju allsång. Nu tror ni vi ska sjunga. Det ska vi inte, men ni skulle ha kunnat sjunga med allihop i den här, ni vet, den här vid 33 är man passé. Och vid 35, då kan man hälsa hem, ja. Och vid 40 jämt, ja, faktiskt är det redan då det börjar, då är man ett skämt. Och högre upp, ja, då riskerar man åka på en propp. Den här texten skrev ju Hasse och Tage. Ja, det är när vi sa farväl till Hasse för nu i höstas faktiskt. Då var det 47 år sedan de skrev den här texten, revytexten. Och alla kan ju sjunga den. Den satsa, alla har skrattat åt den. Men jag har faktiskt funderat på det där. För de var ju själva i 40-årsåldern när de skrev den här. Hade de redan då börjat fundera på det här? Att en dag tar det slut, en dag åker man ut. En dag passar man inte in längre. Det är ju väldigt skämtsamt skrivet, men när man väl är där och inte tycker att det är så kul att gå åt sidan, då är den ju så lagom rolig faktiskt. Och som ni förstår så har jag snott titeln rakt av från dem. Boken heter alltså Passé. Det där har jag, det kan ju stanna i det här rummet mellan oss, men gud vad jag har ångrat den där titeln faktiskt. Jag känner ju att jag går runt som någon slags vandrande passépinne i samhället. Alla tänker, där går hon som är passé liksom. Igår var en man på bussen som gick fram till mig och sa så här: du är inte passé för att du har slutat på SVT. Och nu kan ju ni förstås undra, eftersom ni hade en titel på det här som hette Media och demokrati, tror jag. Varför har de tagit hit henne? Vad har det här med saken att göra? Media och demokrati. I allra högsta grad skulle jag vilja säga. Det är ju faktiskt, om vi tittar på SVT som public service, har ju liksom en alldeles särskild ansvar. Jag har också jobbat mycket på radio, mycket på lokalradio en gång i tiden. Det är evigheter sedan, men jag menar det starta faktiskt. Men då har public service i avtalet med staten en alldeles särskild skyldighet att faktiskt se till att alla finns företrädda. Och det betyder att man ska kunna se alla åldrar i en tv-ruta. Även efter klockan 20 på kvällen, inte bara på eftermiddagen. Det gör man väl också i någon antikrunda då och då, men inte i så mycket annat faktiskt. Det har gjorts vetenskapliga undersökningar på det där. Sverige uruselt, 2% som syns i en tv-ruta på kvällen i över 65 år. 2%! Och ni, jag ser, det sitter mycket kvinnor här, faktiskt mycket män också, särskilt välkomna ni. Men det sitter mycket kvinnor här. Vet ni hur många kvinnor över 65 det är i Sverige? Det är 1 miljon. Det är 1 miljon. Det borde ju vimla utav kvinnliga programledare 60 plus i till exempel SVT. Till slut var vi 2 och sen gick jag, så var bara 1 kvar. Och då hade jag känt jättelänge att det här var inte så himla önskvärt. De räknade verkligen ner länge hur många år hon kvar innan hon försvinner. Det var i alla fall den känslan jag fick. Så det fanns en anledning till att jag skrev den här boken, som egentligen var mycket, ja, den började i en rätt personlig ände. Att jag kände att jag vill så gärna fortsätta jobba. Jag kunde inte förstå varför jag skulle sluta riktigt. Jag tyckte att jag hade liksom en kapacitet och en erfarenhet som räckte väl till i de sysslor jag gjorde där. Så jag kunde inte förlika mig riktigt med det där. Och det är liksom ingen mänsklighet att få vara programledare på SVT. Det var inte så jag menar. Och inte överhuvudtaget vara i rutan, men att lämna en arbetsplats är någonting. Det är ett väldigt stort steg i livet, tycker jag. Så att jag började fundera på det där när jag kände någonstans precis under 60-årsåldern att nu börjar det här liksom. Du sa valvaker till exempel. Jag hade varit självklar i så många valrörelser. Plötsligt var inte det längre. Och så då ställde jag frågan liksom andra gången. Är jag för gammal nu?
Nej, så det, nej, det har inte med det att göra. Men det måste vara liksom rörlighet och så. Det kan jag ju förstå verkligen. Men en arbetsgivare kommer ju aldrig att säga att det beror på ålder. För det kostar pengar faktiskt. Man får inte diskriminera. Så det kommer de aldrig att säga. Men där någonstans börjar det. Och sen så finns det ju ett radioprogram som gick alldeles nyss. Klockan 11 tror jag det är. 10 eller 11 på fredag morgon. Stil. Lyssnade på det en gång, Pet. Jättebra tycker jag. Susanne Ljung där, som hon är så himla träffsäker när det gäller just rörelser i samhället, vad som är trender och vad som rör sig. Då, och det här kanske är 4 eller 5 år sedan, då skulle hon göra ett radioprogram om att just vara i tv och vara kvinna och vara äldre. Och det baserade sig på att Barbara Walters, som var ankare i USA, hon hade sagt upp sig på egen begäran. Då var hon 84 år gammal. Och då ville hon veta, eller Stil veta lite grann, hur var det att åldras i svensk tv-bransch? Och då kom de väl inte på någon äldre än mig. Så då ringde de. Och så gjorde vi en ganska lång intervju hemma i min park. Och under den där intervjun så var det som att jag var tvungen att formulera för mig själv vad jag egentligen hade för tankar och känslor. Det hade inte varit så viktigt för mig. Det var ju fortfarande avlägset liksom, att jag skulle sluta 5, 6, 7 år framåt. Men då upptäckte jag faktiskt hur både ledsen jag var, vilken sorg det var för mig, och arg. Jag var så arg. Och den där ilskan, kan jag säga, att den har varit en väldigt bra drivkraft för mig i arbetet med den här, men också i det fortsatta yrkeslivet. Att, det liksom, att inte acceptera, bara vän, luta sig bak och säga okej, nu är det färdigt, nu är det förbi, nu dög jag inte längre. Och sen så, that's it. Utan att faktiskt kanske kämpa emot lite grann. Nu har jag ju slutat min fasta anställning ändå. Men den där ilskan och den där radiointervjun, det var två väldigt viktiga saker för att jag överhuvudtaget började engagera mig i den här frågan och skriva boken. Det andra, det var just en sån här morgonsoffa. Ni vet, jag var ju där i 1000 år. Och där en morgon så ringer Fredrik Reinfeldt in sig själv. Han var statsminister då. Det gör de nästan aldrig. En statsminister kanske kommer 3 eller 4 gånger om året eller något sånt där. Och då ska det vara väldigt viktiga saker och ofta liksom, ja, ni vet, så här alarmerande nästan. Men han ringde in sig själv och då förstod man, nu är det något speciellt. Och vad vi gissade. Det var faktiskt innan han var skild, så det gissade vi bland annat på. Ska han avgå? Ska han byta parti? Det hände ju också. Liksom, att vi förstod att någonting var. Liksom, för att inte vilja tala om vad det var. Så jag kommer dit på morgon och han ska in i studion. Och så han satt i sminket och så sa jag till hans presschef som stod i dörren att måste åtminstone tala om lite vad det handlar om så jag kan ställa några relevanta frågor. Och han ska prata pensioner, sa hon. Och då trodde jag att det handlade om pensionsnivåer. Det är fortfarande en oerhört laddad fråga faktiskt. Även i detta val. Det visade sig att det var det ju inte, för strax efteråt så släpper han den här bomben faktiskt in i soffan. Svenska folket måste ställa in sig på att jobba till 75. Puff liksom. Det gick ju som en, jag vet, det var ju liksom en nationell skandal nästan. Jag höll på, jag bara lyfte så här i soffan. 10 år till. Och så gick jag ner på redaktionen och kände väldigt många kollegor som hade fått ungefär samma känsla, att han öppnade en dörr åt oss. Det var inte liksom ett hot eller så, utan han öppnade en dörr för en fortsatt möjlighet. Sen på eftermiddagen så åkte jag till min mammas äldreboende. Där sitter en av personalen vid ett bord och gråter. Och så säger hon, han har ju noll verklighetsförankring. Han har ingen aning om hur det är. Att vara i vården ett helt liv, vara helt utsliten. Och människan säger att vi ska jobba till 75. Och så är det ju med den här frågan. Det är ju så, arbetslivet är ju så fruktansvärt orättvist. Hela vägen, upp från början till slut. Så att alla skulle kunna jobba eller vilja jobba längre, det är ju helt bizarrt. Men däremot så tycker jag att det är dumt att kasta ut dem som vill och har kraft och ork. För det Fredrik Reinfeldt sa, det var ju att vi faktiskt måste jobba längre. Annars räcker inte välfärdspengen. Vi lever för länge. Vi blir för gamla. Det är för många som måste tas om hand. Och då måste ju den där kassan fyllas på. Jag tycker ändå att det finns någonting. Det finns en uppskattning utav äldre människor. Jag pratade om Barbro Westerholm också tidigare. Som Magdalena Ribbing kan vi ta. Salig åminnelse.
Och jag tänkte faktiskt på, jag var på hennes minnesstund, så tänkte jag faktiskt på det att hon blev ju inte riktigt den här otroligt folkliga Magdalena som just handlade om vett och etikett och så. Det började efter hennes pensionering. Då hade hon slutat som vanlig samhällsjournalist. Och så började hon med det här och fick en sån, alltså mina unga, mina söner liksom, 25-30 år, skulle Magdalena ha sagt nu då? Alltså hon har ju gått hem i alla läger. Så att jag lutar mig lite mot de här tecknen som jag ändå tycker att jag kan se. Att det är en liten attitydförändring igång, och sen får vi hjälpas åt med den allihop. Och jag tycker faktiskt att pensionärsorganisationerna skulle vara lite mer aktiva när det gäller att driva frågan politiskt också. Så att det är viktigt för hur man värderar äldre människor att man också tror att de har något att bidra med. Så att jag kanske inte ska prata så mycket längre om vi ska hinna diskutera lite också. Men slutklämmen är väl egentligen bara det där att jag önskar så att man slutade. Alltså att man ser människan och struntar i födelseåret. Det säger så otroligt lite om vad en människa har att ge.